59 är vänstra banan. Förarna in i stage. Mycket bra reaktionstid i vänsterbanan från John Bantanus. Och vi har en målgång på 8.77 i vänsterbanan. Och Kevin Granholm går i mål på 13.13. Kevin Prostock i vänsterbanan mot Johan Johansson i högerbanan. Raskar i högerbanan och kommer gå i mål på en 11.77 och 12.60 i vänsterbanan. Och det är EFT-Pro, Sofia Salin i vänsterbanan. Tillbaka ser jag, tyvärr. Vi hoppas att Emil kommer tillbaka. Och det är en kraftdoppsmager 69 som Janne Andersson har. 11.41 i högerbanan. 11.41. På 9.70 i högerbanan, 9.70, och Tompa Eriksson glider i mål på 14.31. Två gamla rävar inom meterbordet. Vi har då 11.06 för Paul Axelsson i högerbanan mot 10.91. Vi har Ronny på 7.59 på tvåhundringen och han kommer gå i mål på 12.13. 12.13 är en kvalåttonde plats för Ronny Karlsson än så länge. Högerbanan och det är kvalificering. Och vi har 9.99 i vänsterbanan för Lukas Karlsson mot 11.13 i högerbanan. Och tog en lås. Höga banan. Förvånad
förvånad över att det bettade i så pass kraftigt i högerbanan. Och Torbjörn Lås går i mål på 11.22 mot 12.43 i vänster. Fantastiskt duktiga förare i klassen heter Pro. Håller en hög standard. Kommer det gå i mål i vänsterbanan? Björn i vänsterbanan. Och Henriette går bort på 10.17 i högerbanan. 10.17. Och då går vi raskt vidare och lämnar klassen ETE Pro och går till Real Street. Och Uffe Axelsson stormar i mål. På en 10.05 i högerbanan och Segernord fick någon form av drivlineförlust. För klassen Street och den starkt växande klassen här på Chula Dragon. Josefsson i högerbanan. Vilken burnout. En stor applåd till Marcus Josefsson. Och det som inte jag är så van vid. Bredvid honom så är det Benny Wallenbro. Och du rök om däckerna hela vägen tills han slutade gasa. Vad har ni gjort med Benny? Eller har ni köpt lite äldre däck och en äldre farbror bakom ratten som har lärt Benny Wallenbro på Benny Wallenbro i vänsterbanan inför finalerna här på Falken. Och Jussi går i mål på en 9.60 i vänsterbanan. Kraftigt avslag för Börje Palmgren i högerbanan 90-78. K
Kim Pettersson, Black Shadow Racing i vänsterbanan. Han som leder serien i klassen Street Fuck Cancer Tour. Och i högerbanan, Micke Svensson. Också en... och en liten förrask Kim Pettersson för klassen gör ett litet breakout. 8.70 för Micke Svensson i höger. Rullar Anders Westberg fram i vänsterbanan. Han tog sig på och gör det med bravur nu med 8.66 och en tredje plats. Och vi går över till en av framtidsklasserna, 4.26. Thomas Berglind när Tobias Friberg kör 7.79 över mållinjen och i högerbanan 9.46 för Thomas Berglind och klassen 4.26 har knackat på dörren. Då går vi över till Torbjörn Israelsson, Tobba. Vi andra tittar under tiden på Kristoffer Eklund. Och 9.07 i vänsterbanan. 9.07 för Kristoffer Eklund. Och på det är man kvar två än så länge. Nu börjar Skand i högerbanan. Kommer inte bli någon rekordtid, men 10.13, 201 km över högerbanan, nummer 13 i år. Ja, det där är man ju värd en applåd på Björn Bucken Holmberg. Det första han gör, världens burnout, rakt över stenkort i högerbanan och det är... Borta vid mål och vi kommer att målgång på 9.83 för Björn Bucken Holmberg i vänsterbanan och då får vi fram i sin Ford Anglia hemmahörande. Och rast vidare till kungaklassen får man säga så. Crew Street och det är Leif Karlsson i vänsterbanan mot Kristoffer Nordström i högerbanan. Leif Karlsson i vänsterbanan som är på tredje placeringen så länge. Thank you.
tjej i vänsterbanan, Anna Knutes. Jag var på Tierp Arena och hon fick en liten malör från pappa. Pappa brukar också vara ute och lufta håret ibland i sin drag i sin bil. Nu har de öppnat kranarna för lustgasen. Och i högerbanan, Alice Racing. Pilblad i mål, men snyggt och fint i väg, en 17 60 fot, och då kommer Mick Farsking fram. En human summa pengar, en sån här motor bankar man ju inte ihop på en... i högerbanan och 10.25 för Micke Karsting och 222 km i timmen. Charlie Öhstedt i högerbanan. Det hade varit i mina kalsonger om jag hade åkt den här bilen. Wow! Ja. Det är utav Charlie Öhstedt som håller kvar bilen när det är småsläpp. Nu är hon i stage. Inte illa! Med tanke på att Ida Lindqvist fick göra ett snabbt av hugg på gaspedalen. Och då rullar vi fram. Johanna Granholm. Johanna Granholm är väl dom i särklass. För Johanna Granholm i högerbanan. Och mycket roligt att se dem här på Kula Dragway köra. Vi andra tittar. På 12.07 för Stefan Smysäck i högerbanan mot 12.12 för Rasmus Bergqvist som åker lite på största happening när det gäller bilträffar. Och vad är kväll för delbesök evenemang och det är Classic Cars and Customs på Sunday. Och vi har
tittar ju på Kjell Anderssons fantastiska burnout. Tidaholmsen. Över den vita motorcykeln, petar tillbaka. Vi andra tittar på växlarna sitter som en smäck och hon går i mål i vänsterbanan på 9.25 för Moa Nilsson. Banan på 8.56 för Samuel Rundström. Raymond med sin fantastiska... Den där fyra kunnat upp på läggningen om 97 var så anti just sån dekoration på väggarna. Vänsterbanan. Yeah.
heter Andersson gör aldrig det, för han går i mål på 8.58. Och han har foten ner för att stötta pojen. Ah, jag får annöd när jag ser Peter Andersson åka. Anders... här på Kjula Dragway, och det är allvarligt här inne, det är spänningen här på linjen. Och vi har nu idag dagens absolut sämsta 60-fotstid. Den är på 24,6 sekunder. Vi är kval 3 här på Fat Cancer Tour, deltävling 4 och finalerna än så länge. Kval 7:an Kevin Granholm i högerbanan. Där är de nu igen. Kompatanterna, familjen Granholm. Och i vänsterbanan kommer han, Mattias Granholm, gå i mål på en 7.12.45. 12.45 mot 13.26 för Kevin Granholm i högerbanan. Högerbanan mot 8.08 för Eskil Dahls i vänsterbanan. Där har vi Michael. Han går på övervarvschippet över mållinjen. Och vi har en målgång i vänsterbanan. 13.45. För Jörgen Karlsson i högerbanan och en 12.24 för Ove Karlsson i vänsterbanan. Kristin i högerbanan än så länge okvalat mot Nina Bråten i vänsterbanan, 12.12 på 9.70. I vänsterbanan mot 9.73 för
start från event, högerbanan, förlåt. Och han kommer gå i mål på en 10.25 mot 11.99 för Anders i vänstra banan. Och än så länge, även denna runda så har vi... för Göran Gustafsson och lite för fort för klassen. Då får vi fram den nya burnout-kungen Benny Wallenbro i vänster och Malmö. När det var grönt och gjorde en 8.74 mot 9.08 i högerbanan. Benny Wallenbro har en benedning. Kim Pettersson. Har en 5.72 på fyrhundringen och kommer gå i mål på en 8.66 och nu inkvalad som kvalfyra i klassen Street, Kim Pettersson, Black Shadow Racing i klassen 426. Vi har i vänsterbanan 9.29 och i högerbanan 9.70 för Kristoffer Eklund. Men i högerbanan tittar vi på Björn Woken Holmberg, 9.71 och en förbättring för Björn Woken Holmberg. Och faktiskt en bättring för Roger Forsström i vänsterbanan också. Och vi har en morgon på 8.21 för Pernilla Olsson i högerbanan och en glad pappa. Kjell Andersson, kvalettan i Vintage G. Långa ryggen, han börnar ungefär 150-180 meter med sin Ford Crown Victoria, hemmahörandes i Tidaholm. Thank you.
Någon som betvivlar att Anders Gertsson har bra löd under motorhuven. För Roger Fredriksson som nu ligger kvar tvåa efter Martin Lund. Och en 10.86 i vänsterbanan för Torbjörn Lås och i högerbanan 11.03 för Paul Axelsson. Kristin i vänsterbanan går bort på 9.86 och 73 för Elin Ragnebro i högerbanan. Den är vänsterbanan, passen jättebro och i högerbanan. Vi har en ny kvaletta i klassen jättebro och det är Lina Bråten som kör. Jonas Larsson i vänsterbanan gör kvartian i jätteprov, kör 10.29 och håller nästan på att köra rakt av 11.90 i högerbanan.
och ett kraftigt avslag för Lukas Karlsson. Och Sandahl steker upp Segernord rejält. Hon stormar i mål, hon kommer gå i mål på en 10.85, 10.85 för Sandra Hall. De som strider om totalsegern i kvalitetsklassen Sprint. Sammy Holm i vänsterbanan, Sammy Wolfman Holm och i högerbanan Tim Pettersson, Mr. Plack. Sammy Holm, kvalsjua än så länge. 8.73. För Kim Pettersson i den högra banan. Och då ska vi ta ut våran safety car och titta lite på banan. Sandberg i vänsterbanan, än så länge ej inkvalad i ET Super Pro. Däremot så är Ida Lindqvist i högerbanan det, och hon är på tredje plats. För Mikael Sandberg i vänsterbanan. Och då går vi över och kollar lite på krafterna när han far iväg från startlinjen. Och titta, han ligger på en linje och trotsar tyngdlagarna. Och där får han balansera som på en liten klivägg över mållinjen och rullar mål på 11.37. Och då blir
byter vi klass och vi... Klassen heter Pro. Elin Ragnebro i högerbanan. Och vi får en målgång på 9.82 i vänsterbanan. 12.44 i högerbanan. Stora idoler, Kjell Andersson.
Röker ner hela kyl här vägen. Jesper är inhyrd proffsförare på den här tingsten med tanke på att han med ålderns rätt då kan tygla de enorma hästarna i den här tingsten.